Det här med jazzpianisten, det var ju liksom att idén där är att förstår du inte vad jazz är så kanske du inte förstår svaret. Och det är väl lite samma sak här, att kan man inte förstå varför man ska ha kunskapsgrafer och persistenta identifierare så är det svårt att förstå det svar man får. Persistenta identifierare har jag skrivit en lång artikel om. Det hade man alltså 1750 jag ska se här, där. I en artikel här då. Så att boken Bautil, som handlar om runstenar, då hade man i den gamla boken så hade man B936 för den här runstenen. Så det är en persistent identifierare för den. Sen bytte man system och då kallar man det VG92. Och sen har vi då kopplat till båda i det hela. Alltså, redan på 1750-talet så hade man då i sin bok, det här är exempel på en bild, och nu kanske inte siffran står där står det 16, eller 14 är det här då. Så den här stenen heter 14 och i det nya systemet här heter den U327. Men man insåg då att är det 1500 stenar vi ska dokumentera i Sverige för att visa vår storhet, så måste man ha en persistent identifierare. Nu är det så att det jag visar på är att 3500 museer i Sverige, eller i världen, i Europa, inte klarar av att ha unika identifierare för de personer de har. Så då blir det så galet att alltså man gör sämre resultat än gubbarna gjorde 1750. Va? Så man sitter och samlar på sig Carl Larsson i Europeana, kostar flera hundra miljoner. Och så säger man att det här är Carl Larsson för man har gjort en textsträngsmatchning. Det där är ju Carl Larsson, det här är en fotograf i Gävle. Och då är det så galet att vi vet ungefär hur många tavlor som han har gjort. Säg att det är 100 eller 1000. Medan Carl Larsson, fotografen i Gävle, det har Gävle museum köpt in 1 miljon objekt. Så vill jag ha reda på den. Alltså, man vill veta skillnaden på den Carl Larsson och den Carl Larsson. Då gör man det med persistenta identifierare. Så att man säger att det där är Q187310. Det där är svensk fotograf Q59. De har bara samma namn. Men då förstår inte Europaprojektet Europeana att man kan inte textsträngmatcha. Och då har de gjort det, va? Och det tog då 3500 museer höll på med det här i 10 år. Och så blir det sånt här skit. Sen var det inne på vad heter det? Slängde jag upp, jag kopplade ihop 150 000 objekt och sen så la jag det så att det gick att med två rader kod kunde man då på en av världens 10 största webbsajter, engelsk Wikipedia, skulle man kunna koppla ihop det. Jag började koppla ihop i några enskilda artiklar, men man skulle kunna göra det för 100 000 direkt. Då tog det 2 timmar så började någon kille säga att liksom det här är så jäkla dåligt, vi kan inte länka dem. För vi kan inte peka, vi kan inte säga att det här är Carl Larssons objekt när det inte är Carl Larssons. Så det är liksom, det sitter inte i ryggmärgen vad som är rätt och fel, det är väl det jag försöker säga. På det hela. Morfin, det är alltså att i Wikidata så finns det då massa forskningsrapporter. Oftast är forskningsrapporter då identifierat med det som heter DOI, om man gör rätt. Och DOI är då en unik identifierare för ett dokument. Så här har vi 27 miljoner objekt som har DOI. Och för att identifiera en gubbe så har du Orchid och då har vi 1,7 miljoner det. Så idealet är att en eller flera orchids skriver en DOI ihop. Och då betyder det att man är co-author. Och då kan ju vi, när det heter Carl Larsson eller vad de heter, så kan vi förstå med hjälp av orchiden vilken person det är. Så det här är också publikidentifierare för person, publikidentifierare för forskningsrapport. Går vi då och tittar på det här är alltså skolan, det är några kill, en dansk professor som har gjort det då. Det här är gubben som har gjort Wikidata. Så han heter då i vår värld 1896. Och så har man då lagt in hans dokument och så vidare och så vidare. Va? Så då kan vi se hur mycket han producerar per år, per dag, vilka ämnen han skriver om. Och morfin, det som den jag har gjort, det är att det var väldigt dåligt klassificerat. Nu kör han en hardcore grej
där han säger att de här artiklarna, han ger ett verktyg till folk så att de kan klassificera grejer, och då kan man ju få bättre precision. Allra bäst är det, vad jag säger, är ju om det här görs av vid källan eller och så vidare. Det är ju, så, det är ju bättre att man märker upp saker och ting så tidigt som möjligt. Oftast. Det är inget fel att märka upp det senare och säga att jag litar mer på Dennis vad han gör än de andra. Och så vidare, va? Så tittar vi på den här gubben här nu då. Nu vet ju vi vad han skriver för dokument och vi har origin på honom. Så det här är hans co-author graf. Sen har då Aina Lido som är ganska aktiv i det hela. Han har då sett till att dokument har kommit in även från svenska parlamentet. Så här har vi en gumma som heter Anna Lind som försvann sorgligt. Och hon har då Q20851. Men går vi in och tittar på Q20851 så har hon hos riksdagen, om det nu heter riksdagen, jag vet inte vilket språk jag kör, där har vi. Här lägger vi alltså upp att hon var ordförande mellan det året och det året. Ersattes av Jan Nygren och det är Q-numret den. Ersatt av Q-nummer den. Så att vi har koll på alla personer. Och då vet ju vilka tillhörighet de har. Så här är hennes grejer. Och springer vi ner, längre ner, så har hon alltså ett unikt ID som ser ut så här. Sen hände det som ofta händer, att man kom på att det där ID:et var inte bra från riksdagen, så då gjorde de ett nytt och då skapade vi det som heter P8388 hos oss. Och då är det GUID. Riksdagen har ju, som många säger, då, kanske bäst i klassen på öppen data. Men det är inte tillräckligt bra, för det kopplar inte externt. Och de sätter inte, de har motioner. Så det vi kan titta nu på Anna Lind här, om vi går ner, det här är de hon skrev. Och då har vi 43 i alla fall har vi då. Så det här är ett dokument. Och då ser väl det ut så där i vår värld. Och så kan man då se vilka ämnen det är på och så vidare. Och där skulle vi vilja ha det ifrån riksdagen eller den som skriver, att säga att jag skriver den här motionen, den hänger ihop med FNs klimatmål, det och det, eller den hänger ihop med vårt partiprogram, den punkten. Och så skulle man kunna vilja placera ut det här. Nu är det här kanske lite mer generellt då. Men jag skulle vilja ha allting som har med utbildning att göra. Och vad de här människorna har skrivit då. Så det här är också samma sak. Persistenta identifierare. Vi kopplar ihop det. Det är inte bara namnsträng. Utan det är liksom det man gör. Och här kan vi se då att borta i riksdagens fina data så heter den här G så. Och då är den, kan vi nog hitta även om vi går och söker på riksdagens vanliga webb då. Jag kommer inte ihåg hur den. Google håller väl reda på saker och ting. Ja, det gör de fasiken. Ja, men det här har vi ett riksdagsdokument då. Och där kan vi se då på att det där, tror jag, där har du identifieran då. G209. Så att går jag bort hit, byter ut den där, tror jag, så kan jag nog få ut deras dokument. Japp, då får jag det HTML på en annan grej. Så identifieraren för dokumentet, det här protokollet, är G8091. Och det är sånt vi måste börja bygga upp då, så att vi kan identifiera saker på ett tydligt sätt. Och där var ju när det började dyka upp data om kommunkoder. Är de tillräckligt persistenta då? Vi har ju liksom kommuner hos oss, men vi har ju dem som ett eget objekt. Nu kan inte jag några bra kommuner då, men här har vi då ett objekt som heter Söderhamns kommun som har ett vårt ID. Men då finns ju kommunkoden här nere någonstans. 2182. Den här verkar inte ha bytt kommunkod, men det görs det ju då och då. Det är ju liksom inte persistent. Så ska jag ha reda på allting som har hängt ihop med Söderhamn över tiden. Det vi lägger in här, det är ju att vi lägger in att det här objektet, nu ska vi se, här har vi portal för öppen data, vi har URL för medborgarforskning, förslag. Och här är också galet, va? Det är en webbsida och så, i värsta fall så har de döpt om det till någonting. Va? E-förslag kallar de det här. Och då tror inte jag, egentligen ska det här vara så att det är kopplat till kommunallagen. Men då hittar de på att det heter e-förslag och då är jag lite rädd för att man gör det för att komma bort från kommunalslagen. Vad heter kommunallagen? Och här skulle vi vilja se ett API.
att vem, kunna se vilka e-förslag finns inom olika ämnesområden. Och så vidare. Va? Så det, och där ska ju varje kommun då ha en publik backlog som man kan skriva in och fråga. Vi håller reda på att så här är de, det här är deras nummer i EU-portalen då. Och vad de har fått för forskningsgrejer och sånt. Och så det finns ju så hur, och därför är där man har de här kunskapsgraferna då. Hembygdsportalen då. Och då är väl den att det där är kommun då. Puff. Ja, Söderhamns kommun. Så de har då unika ID. De har en 42 för den här. Och då är vi inne i kommunen. Och kommunen är en del av länet som har ett annat nummer här uppe, 16. Och så vidare, och så vidare. Här har vi att vi kopplar ihop det med iNaturally. Så då kan man se vilka fåglar har observerats i det här området. Och då har de området med en yta här uppe. Och det här är de fåglar som har gjort. Går vi in och tittar på Hoverfly här. Så är det alltså ett någonting som har hittats på de här ställena i det här området. Och går jag då bort och tittar på taxon page för den här, så heter den taxonen min, heter 88065152 i den här världen. Och det betyder att jag kan, nu ska vi se om jag klarar av det, pam pam pam, där kan det nog gå iväg. Eller heter 52485, och sen finns det då, kopplar de tillbaka till Wikipedia tror jag. Här är Wikipedia-artikeln då. Så det betyder att jag kan gå till Wikipedia-artikeln för den här arten, och då kan vi se vilka språk den finns på. Den finns då på svenska. Och sen så heter det flyttblomfluga. Och sen kan jag gå ner och kolla i Wikidata. Och i Wikidata ser vi då att det här objektet som heter Q1346422, det är samma som iNaturalist. Nu får vi hoppa ner här. Nu håller det här på dörr. Puff. 5284, bom. Och sen har vi då gjort att de i sitt API, nu får vi se om jag har gjort det så snyggt här, att de i sitt API, nu har jag en plugin som säger att om jag står på 52482 så kan jag hitta motsvarande grej hos Wikidata, och här har jag inte lagt in det så. Men vi kan hoppa till artdatabanken då, som också kan ta emot iNaturalist-frågan då. Men då har de ett API där man ser vilka bilder som har lagts upp med vilken kvalitet det har. Och då är det så att man som användare där kan säga att det här är den arten, och du kan även ha copyright-grejer. Så de är enormt datadrivna, och vi har kopplat ihop då 500 000 tror jag arter. Så om vi går och kollar på iNaturalist där, taxon ID, då heter den alltså 3152, och så klickar jag på här borta, så körs då en bot tror jag som uppdaterar sidan. Puff. Och då kan vi se att det är 818 000 och alltså blommor och djur som är kopplade till iNaturalist. Och sen finns det då jag kan se om jag kan köra den. Jag håller på att utveckla någonting här. Ska vi se. Puff. Så kan man då gå bort. Nu ska vi se. Puff. Flyttblomfluga heter det. Då, nu blir det lite flummigt här. Här tror jag gör. Och då har en kille här gjort ett hack som säger att när jag står på en viss kategori. Nu tror jag att man måste ladda om den här så. Om jag står på en viss kategori, nu ska vi se här. Bom, bom, flyttblomfluga ner där. Nej, jag är på Södertälje. Där har vi Source Wikidata på. Eller Wikipedia. Och sen ska vi gå ner till Wikidata. Och så ska vi gå till Commons. Vi går till svenska artikeln då.
Och så går vi till Commons. Nu är jag då på Commons och har jag tur nu så kommer iNaturalist Import. Så det är en kille som har gjort ett hack, ett liknande för en MUC-databas. Så tycker jag inte de här är tillräckligt bra, så klickar jag på den. Och då vet han att det här är det och det numret borta hos iNaturalist. Så det här är alla bilder som har rätt licens fritt att använda för oss. Och så kan jag klicka på den och så hämtar den där. Så det här är den blomman, nu ska vi se här, och då kan jag nog trycka på upload image. Och då hämtas den in och så har vi den i Wikidata. Jag tror det var så här 50 000 objekt som saknade bilder. Så nu finns den här och då finns det en länk tillbaka till iNaturalist. Och då betyder det att den här observationen gjordes av Märki Tätinen. Och han gjorde den. Suomi. Espoo. Nu var det dålig koordinat här tror jag. För det är väl bara en yta Espoo. Nej, det här är det som har gjorts från den stället då. Ja, men här har vi koordinaten där han gjorde den. Sådär. Så den är då fotat på den här stället. Och vi kan väl se när den fotades. 2021, 2 oktober, så det är liksom 10 dagar gammalt. Och här skulle jag ju vilja ha samma API till alla bilder som Stockholms stad har, så att vi skulle kunna bygga upp och återanvända saker, va? Så att när de tar någonting på en bild så har man med ett ID som säger att det här är den och den bilden. Till exempel olika byggnader. Såg nu en app där man gjorde att man ville ha bättre kontroll på olika ingångar till en byggnad. För då när man är bud så vill man ju veta vilken sida av gatan man ska liksom vandra in på då. Och så vidare och så vidare. Så det finns hur mycket data som helst, va? Men jag ser inte den här datadrivna i det hela. Ska vi se, det var frågan. Så... kunskapskrav för akademiska referenser. Så där är det ju då att det här med Orchid och DOI. Så du identifierar personer, för du får ju hur mycket grejer som helst. Och när man har den där skoliga grejen som vi har här, då kan du ju alltså se vilka inom ett visst ämne. Nu tror jag att det här, har vi några ämnen här? Topic scores. Topics och ja. Så då skulle vi kunna se immigranter. Vem har gjort mest... Vilken är senaste rapporten om emigranten? Nu tror jag att vi har jättedåligt metadata här, va? Och då söks det ut och då kan man även se vilken är den senaste rapporten som är gjort som är mest citerad. Och det är det här han går in och lägger på morfin då. Så att det fanns nästan ingenting innan och nu finns det hur mycket som helst och så vidare, va? Här dog våran co-author. Vi kan se om vi kan få liv i den ändå. Så det här är den frågan som skrivs då, liksom ge mig allting som har med immigranter att göra och bla bla bla. Och då, där kom den. Så det här är de författare då som har skrivit om det hela. Det man brukar prata om det är citation graphs. Att man då ser vilka rapporter som citerar vem. Och så skapar man kluster av dem då. Så här får du ju kanske också något typ av kluster. Här borta har vi ett i alla fall och där borta har vi ett, va. Men det är ju det som är att vara lite datadriven. Ja, nej men det är ju det, va. Det är en enorm resa som ska göras. Så jag får nya tankar och grejer varje dag. Vi satt och pratade om maträtter igår. Vi har så här söndagssnack. Hur bra är det täckt och så vidare? Vad ska man ha? Hur gör man med lokala variationer? Spelar det någon roll? Om man tittar på medborgarförslag så är det ju bara patetiskt att man hittar på nya namn. Det borde ju vara ett API till alla medborgarförslag i hela Sverige. Nu sitter man och hittar på att det är Lundförslaget och bla bla bla. Och gör webbsidor. Men man skulle ju ha det datadrivet. Det är bara som det här lilla grejen jag gjorde med utegym. Och där borde man ju kunna lära sig av varandra. Och det som börjar hända nu då, som verkar vara en trend, jag har ju blivit alldeles för involverad i det hela, det är att
man börjar göra smågym vid lekplatser. Och det är alltså det vi har hittat nu då, utegym. Det är, varje utegym verkar ligga på 500 000. Så då har 1298 utegym har vi nu då. Och så kan vi då se liksom antal. Vilka är de utegymmen som finns nära mig? Då gör jag alltså en spatial fråga som säger, ge mig saker och ting som är 10 kilometer ifrån där jag befinner mig. Och så kör jag frågan. Och det är väl liksom, nu kanske blir fel för att jag kör den läsaren. Ja, det var inte bra. Har följt poff. Så, nu ska vi se. Då ska den fråga om var jag befinner. Ja. Och då får jag här då, från Stockholm vilka som är nära mig. Och då kan man liksom säga vilka grejer det är. Och jag kan säga vilket språk jag vill ha då. Så nu får jag upp det på det språk jag är inställt. Gör jag EN här så får jag... Nej, nu ljuger jag. Pop, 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 pop. Där. Nu fick jag svenska och gör jag sådär så får jag på engelska. Atorium, turbulent distance. Hur långt det är från där jag är. Atorium och så vidare, så vidare. Och där skulle man ju vilja ha då från kommunerna att det fanns på svenska, engelska och så vidare, webbsidor. Så att man hade en beskrivning på hur det ska se ut. Den diskussionen har inte jag. Den borde ju också drivas ifrån DIGG, va? Nu fick jag ju jättestort här. Men om vi går, gör Wikidata så, och så heter våra beskrivningar. Wikidata är bara kaos, tyvärr. Men där har man försökt att göra ett schema. Så då säger man att för att jag kan validera mitt data mot det här schemat och så kan då någon som konsumerar det, vilket är jätteintressant för öppen data, är säg vad det ska innehålla. Och nu skriver vi specar i Word-dokument eller Excel och det hittas på nya namn, vilket är helt galet, va? Det vi har här är att P17, det är då ett unikt nummer för det som är land och sen är det liksom vilket språk jag är på. Men går jag och säger att jag vill se det här på ZH, trodde jag, så är det språkkoden då för kinesiska. Så det här är land. Och då blir ju allting enormt mycket enklare, va? Så om vi tar här då bild. Det är då 18. Och det här borde man ju då tänka till och ha för hela Europa. Ska saker och ting användas? Nu flyttar vi massa dåligt data runt. Och det var väl i nöd det här projektet för kommuner. Där hittar man på 5 spesar eller 10 eller vad det är. Och så har man olika koordinater. Och det vi har då, det är ju 625. Och 625, om du inte förstår svenska så förstår du ju såklart kinesiska, va? Eller arabiska. Eller engelska. Och då har vi alltså en, och det är då en VGS-84-koordinat. Och då betyder att alla grejer som ligger i Wikidata som har 625 är i samma koordinatsystem. Och det är idag 8 miljoner objekt. Och det tänket måste ju till, va? Och ha lite kvalitet. Ja, nu vart jag jättelångt, men det är väl bara att höra av sig, va? Jag säger inte att jag har alla svar i hela världen på sånt här, va? Men jag tycker inte att bara det här att vi sitter och pratar om det ska vara unika identifierare eller inte. Vi har inte lätt laguppställning. Det är en no-brainer. Vi har bara identifierat. Det hade man 1750. Vi ska inte diskutera det 2021. Och diskuterar man det 2021, då är man på fel plats. Så illa är det. Jag tror vi måste börja ställa krav. Nu har vi 290 kommuner där vi ska hämta data. Ska vi bli datadrivna? Jag såg ju på Twitter nu jättesnyggt att Christian då börjar säga att nu gör vi för att matcha arbetssökande. Och lyssnar man på den här lördagsintervjun så är det ju liksom
man ber om att få matchningstjänster. Och en matchningstjänst är ju 2021 datadriven. Vi måste kunna börja beskriva arbetssökande i datatermer. Vi måste börja beskriva jobben i datatermer. Vi måste börja beskriva vilka resurser som finns som data. Och då kan vi inte sitta och inte ha unika ID. Det blir liksom löjligt. Stannar vi redan där, då har vi... Det går inte. Utan precis som en tweet har ett unikt ID, så ska alla grejer ha. Och man ska bryta ner de uppdrag olika myndigheter har. Om det ska bli något intressant, va? Nu känns det bara som att vi utreder och utreder. Och det känns som man, det är ungefär som att låta sin tonårspojke utreda om man ska städa rum eller inte. Det är såklart det kommer att komma något som inte pekar med rak hand åt rätt ställe. Va? Jag tycker inte vi förtjänar att ligga långt ner i bland OCD. Ja, lång harang från mina lilla grotta.